興味ねえんけど。人気ロッキー。飲み。やっぱ僕は気になるとし。あはん。Yes. Du sätter dig och bajsar nu eller? Ja, men vad? Ni har ju redan varit på toa. Jag är nervös. Så snabb är jag. Ja. Ja, Mila hade ju inte bråttom. Nej, så hinner du gå in innan här. Nej, jag behöver inte gå. Jag ska gå in en gång till då. Jag vet inte. Clay. Ja? Kan du komma och kolla? På trosorna? Nej, på det här. Det är målat här. Det är inte. Det är någon färg här. Nej. Jo. Det är ju. Här är det typ. Ja, men den ska sitta här. Nej. Säg vad det är. Är du ärlig? Ja! Hur gjorde du det? Va? Hur gjorde du det? Idag. När då? Eftermiddag. Var då? Nej, jag får ta på min kata. På massa tog. Men behöver man inte boka? De har droppat in på 3 dagar, så jag var där innan lunch och bokat in. Det är sant. Är det här LMC om du vill? Är det det? Va? Är det sant? Ja! Vad fick du motivet till honom? Eller hittade du... Har du skrivit till det? Nej, jag har letat. Va? Jag har väl varit inne på Dafont. Jag vet inte vad det är. En sida där det finns strypsnitt. Mhm. Var du nöjd då? Va? Ja. Man ska aldrig skriva med honom på kroppen. Nej, jag vet inte. Nej. Nu är det sant. Ja! Det är ju knäpp in. Eller? Fick du för det idag? Nej. Det är typ 2 månader sedan. När då? Nej, jag vet inte. Men först skulle brösten läka och sen kom en hand. Det kom när du sa att du var alltid väldigt duktig. Säger din mamma nu då? Jag vet inte. Nej, först nya bröst och sen det där. Så ska vi ha glas på andra armen då? Ja. Ja. Ja, det måste jag. Vet du att man ska göra som... Ja. Får det alltid gå?
Va? Alla tok. Vadå alla tok? Skriver vi namn och sånt här? Va? Jag fattar inte riktigt på. Du kan ju säga det. Du ska lägga det i en burk, en glasburk och skriva det. Ja, men du tror ju inte på det. Det gör jag ju. Är det ont? Ingenting? Du har aldrig rattat. Nej. Vad sa han? Den är Clay. Och så sa jag att det är min sambo. Ja, anledningen att jag undrar är för att det är tredje som hände på ganska kort tid. Så tredje Clay? Ja. Nej. Jo. Så vilka är de andra två, sa jag. Vad sa han då? Ja. Är det sant? Jo. Ja, det är skumt. För de har inte visat mig det. Och det var inte kul. Nej. Då får du sätta annat att prata om snart igen då. Ja, men det tar ju 3 år innan de kommer se den. Ja. Men dina föräldrar kommer inte gilla. Det vet du. Ja. Varför det då? Va? Varför det? Det var fint där. Så nära min skottbil. Ja. Och sen var det brun istället. Är den brun? Mm. Jag var jätteglad när jag sa att jag ville ha den i brunt. Åh! Fan vad coolt! Det är aldrig någon som vill ha det. Jag köpte en ny färg för inte alls länge sedan. Den måste vi prova. Kom in sen när den har läkt sig på sillen blir. Och den skulle visa mig. Vad kostar det? Spelar det någon roll? Jag undrar. Deras minimipris. 500. Har du ingen sen? Mer? Ja, det är dubbla. 1000-lapp? Mm. Det är det som är min pris. Mm. Du kunde gjort lite mer runt om nu. Ja, precis. Fyllt på med lite stjärnor och lite krimskrams. Men det tog väl bara en kvart det där? Ja, alltså rigga upp allting och göra rent och så. Det tar ju längre tid än själva tatueringen. Mm. Den tog ju bara 5 minuter. Mm. Allt annat runt om och så sätta den på plats och så vidare. Mm. Hon kommer lägga ännu sämre till hos sina föräldrar. Det är det du har att säga. Att jag är knäpp. Och att du kommer ligga sämre till hos mina föräldrar. Ja, men nu förstår du ju. Vad kommer hon tänka om mig? Ja, vad kommer hon tänka? Vad har han gjort med vår dotter? Va? Ja. Jag måste gå och ta en godis för det.